Det kvinnliga längdhoppet drog ju igång redan före tv-sändningen. Och Erika hade tufft motstånd. Det var ett väldigt, väldigt starkt startfält, så att hon måste få till en riktig träff. Och det får hon inte i det där första hoppet. En bit över 6 meter, men med sådana som Spanovic och Bartoletta i startfältet så behövs det ju betydligt mycket bättre. Nästan hela plankan kvar, så säger jag att det var ett hopp av ungefär 6,30 klass för Erika, som för 2 år sedan hoppade 6,66 här. Ja, det var hennes öppningshopp, och det var ju helt klart att det var otillräckligt. Det är bara de 4 bästa som får hoppa vidare efter 3 omgångar. Så att det gällde för Erika att få till bättre i andra eller tredje. Här är hennes andra hopp, och det är betydligt längre. Kanske uppåt 6,40 någonstans, 6,30 i alla fall. Men det granskas vid plankan, och hårfint tramp. Hon precis nuddar i plastilinan där, och funktionären pekar. Det blev ett litet märke där, och det stämmer ju med våra tv-bilder. Så tyvärr blev det ett underkänt hopp. Och i det sista hoppet så hoppade Erika kanske ytterligare lite längre, men det var också ett tydligare övertramp. Så 6,11 blev slutresultatet den här dagen för Erika, och en 10:e plats i tävlingen. Se på det.